allihopa, hoppas att allt är bra med er. Varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Det var ett litet tag sedan vi såg sist, jag har haft lite sommaruppehåll några veckor. Men nu är jag taggad och tillbaka på YouTube. Jag har uppdaterat min blogg och Instagram och min podd har släppts varje vecka. Nu när jag inte har varit här på YouTube, så att om ni har missat något av det så tycker jag verkligen att ni ska gå in och kolla in mina andra kanaler också. Men nu är jag tillbaka här på YouTube. Jag är just nu ute på vårt landställe. Och håller på att packa ihop lite grann. För att jag ska alldeles strax åka till stallet. Jag tänkte att ni skulle fänga med på det. Melvin är ju igång nu. Alltså vi började för några veckor sedan att rida igång. Och under den här igångsättningen så har vi tagit det ganska lugnt. Men vi är nu ändå så pass igång att vi ska träna för Christian idag. Vi tränade också faktiskt förra veckan. Och det är inte så att vi rider en vanlig träning som är så här hård och jätteansträngande, utan vi följer ju såklart schemat. Men det är väldigt skönt att få Christians hjälp, för att Melvin är så himla pigg nu under igångsättningen och jag får inte så här göra riktigt alla de sakerna som jag brukar göra. Jag får inte rida så mycket sidvärts och sådär. Så det är väldigt nyttigt att få Christians hjälp, så att jag får en bra känsla även med lite färre verktyg att ta till. Så idag ska vi träna för Christian och jag är så peppad. Alltså det är så kul att vara igång igen. Och rida och liksom, ja men nu trappa upp. Och komma igång igen med Melvin. Men jag är ute på landet nu i alla fall och håller på att packa ihop lite grann. För att om 2 dagar så ska jag åka ner till Halmstad. För min pappa bor där och han fyller 60 år i helgen. Så att jag ska packa ihop lite saker som jag behöver vara med när vi åker till Halmstad. Så nu ska jag packa ihop, sen åker vi till stallet. Och ja, en ny härlig dag. Här är då det ena gästhuset där jag och Axel brukar bo. Sen så har vi... vad har vi det? Där. Wow. Där är det större huset. Väldigt mysigt. Älskar att vara här ute på landet. Hej hundarna! Hej då. Hej då. Så där. Då åker vi till stallet. Jag rider typ, alltså aktivt trav och galopp, rider jag ungefär en kvart nu. Vilket är jättekul. Alltså jag är så glad att vara igång igen. Och Melvin känns jättefräsch och jättefin och det känns superbra. Och min förhoppning är ju nu till vår, eller till våren, nu efter sommaren, att vi någon gång ska kunna komma ut och tävla. Alltså jag har sån tävlingsabstinens att det är inte riktigt klokt. Men såklart vill vi ju komma igång i lugn och ro och liksom, ja, hitta tillbaka. Hitta knapparna igen. Men sen så är jag lite inne på, och jag hade ju en tanke att jag kanske skulle gå ut och tävla någon medels för B som första start, eftersom att Melvin är 7 år och får tävla det i år utan att behöva kvala. Men nu när allting har blivit så förskjutet i och med hans skada, så tror jag att vi kanske kommer gå ut i en lättare klass bara för att komma ut och tävla nu till hösten och inte invänta att han bytena blir befästa. Nu kommer ni snart att ramla. För att ni står inte stabilt i min bil. Ni har inget säkerhetsbälte på. Och snart så kommer ni att ramla. Ja, hej då. Hej gubben. Hej. Hej Melvin. Hej gubben. Hej. Thank you.
Sådär. Dags att träna. Vill du säga hej? Mamma är här. Hej hej. Tummen upp. Ni såg ju när jag hämtade Melvin i hagen att han går i en ganska liten hage nu. Och det är ju en sjukhage eftersom att han har varit skadad och inte får springa runt och busa och sådär. Så därför går han i en mycket mindre hage än vad han brukar gå i. Får alltid en sockerbit innan jag hoppar upp. Nej, här var du ska stå still när du har på socker. Trying to look like you winning. I'm writing rhymes in the kitchen, soaking in moments we live in. Yeah, you got the nerve to be on me, faking your life out of IG. If you got my number, don't add me, 'cause baby I'm on hiatus. I'm on hiatus. I'm on hiatus. Baby, don't check for me. Taking time out to be and live my life off screen. Taking time out to be and live my life. Hey. Taking just don't do and live my life. Don't take it personal. Just building, it's my season, lay foundation, make a name for generations, please, and make a, then take a break or a little vacation and chasing blues away, hey, hey. You always posting up pictures, trying to look like you winning, or look like you always be working, soaking the moments you live in, yeah, you got the nerve to be on me, faking your life for the IG. You got my number, don't add me, 'cause baby I'm on hiatus. I'm on hiatus. I'm on hiatus. I'm on hiatus. Baby, don't check for me. Har vi tränat klart. Jag tycker Melvin var väldigt duktig faktiskt. Alltså det är jättemycket värt att få hjälp nu under den här igångsättningen för att liksom hitta knapparna igen. Det blir ju, både jag är lite ringrostig och han är lite ringrostig, så vi båda behöver liksom komma igång. Det är igångsättning för båda. Men jag tycker faktiskt att det kändes väldigt bra. Christian är ju så bra på att hjälpa oss på bästa sätt och ja, få en bra känsla. Jag tänker att det viktigaste är att jag har en bättre känsla i slutet av passet än i början av passet. Då har det ju blivit bättre. Och det hade vi verkligen idag. Så det var jättekul. Kul att vara igång igen. Ja, det är så kul att vara igång igen. Nu ska vi ta in och duscha Melvin. Han ska få på sig sina kylskydd. Det är en ny rutin vi har nu. Att han har sån här isskydd på benen. Det är väldigt bra för återhämtningen efter träning. Och sen så ska han få gå ut i sin hage igen. Så nu ska vi in och duscha. Mm.
Kylskydden, de ska sitta på i typ 20-30 minuter. Så de får stå där nu och svalna av hans ben. Och sen ska jag ta dem. Här i frysen förvarar vi skydden. Så att de håller sig kalla. Perfekt. Nu är jag inne i sadelkammaren. Nej. Nu är jag inne i foderkammaren. Och jag ska åka till granngården nu. För att Melvins Empower, som är ett så här tillskott för musklerna, så att man har lättare att bygga muskler, den är slut. Mashen där är, sjunger på sista versen, nästan slut. Och jag måste också köpa mineraler till honom. Så nu drar vi till granngården. Skönt att få det inhandlat, det behövdes ju verkligen. Jag köpte också en lemonad med jordgubb och mynta som var supergod. Jag har lite ont i huvudet så jag kände att jag måste dricka. Men väldigt, väldigt god. Det står lemonad rosé, men det är inte vin i, så ni behöver inte vara oroliga. Den heter bara rosé för att den är rosa. Smart. Nu drar vi tillbaka till stallet och lämnar de här grejerna. Jag lämnar faktiskt hundarna där också så att de skulle slippa sitta i bilen och bli varma. Så att vi ska lämna av fodret, hämta hundarna och sen så åker vi hem. Jag är på väg hem nu från stallet och på vägen hem nu ska jag göra två saker. Dels ska jag stanna till vid ett postenombud och skicka iväg, oj nu blir det vingligt för er, en hoodie och en kopp. Vi har tagit fram lite så här podmerch i väldigt liten skala dock. Men jag har haft en tävling på min Instagram där jag har tävlat ut en hoodie och en kopp. Så jag ska skicka det till tjejen som har vunnit. Och sen måste jag också stanna och köpa lunch. För klockan är redan 22 och jag har inte ätit lunch och jag är ashungrig. Så först posten och sen lunch. Tack så mycket.
Jag är på nästa. Jag hade också ett paket att hämta ut, så det har jag hämtat ut nu och skickat iväg. Det där andra paketet, alltså jag är så kissnödig så att jag håller på att kissa på mig. Men jag skulle verkligen vilja köpa lunch, men alltså jag vet inte om jag grejer det. Eller om jag måste åka hem alltså. Eller kan jag hålla mig? Så jag vet inte, det kanske är en olycka. Oops. Men jag vill också väldigt gärna ha den specifika lunchen jag har tänkt mig. Så det kanske är värt att riskera. Riskera att... det blir en kisskatastrof. Vi får väl se. Asiatisk sallad. Yes. Nu ska jag försöka ta mig hem också. Men jävla bilbälte så. Såklart så blir det också rött vid varenda trafikljus när man är kissnödig. Andas. Äntligen hemma. Jag kissar inte på mig och jag har min lunchsallad. Ah, nu ska jag ta lunch. Så hungrig. Fattar inte varför jag fick så himla ont i huvudet. Alltså det känns som att det bara spänner runt hela huvudet. Nu ska jag hälla in en massa vatten också så att det går över. Jag brukar aldrig ha ont i huvudet. Så när jag har det så tycker jag att det är väldigt onödigt. Det tycker väl de som har det ofta också, så jag vet inte, det där var ingen logiskt i det jag sa. Men jag har det aldrig, så att det blir, när jag väl har det blir jag så förvånad att jag får ont i huvudet. Det blev en asiatisk sallad från Lätt. Jag tycker att den här är så himla god, jag har fått lite dille på den, så jag brukar köpa med mig den hem efter stallet. Jag har tagit en dusch och gjort mig en kaffe. Och nu ska jag sätta mig vid datorn och blogga lite grann. Och jobba lite grann. Och göra sånt som jag måste göra. Klockan har redan hunnit bli... Alltså den här dagen bara sprang iväg. Klockan har redan hunnit bli 5:10. Så att jag ska fixa det innan Axel kommer hem från jobbet. Och just det, jag tänkte fråga er också, vad vill ni se på kanalen här i höst? Vill ni ha mest vloggar? Alltså jag kommer självklart vlogga typ när jag åker och tävlar med Melvin eller när jag gör såna lite mer så här, ja men roliga saker. Alltså självklart kommer jag vlogga också, jag kommer aldrig sluta vlogga. Men jag undrar vad, om ni vill ha också lite andra typer av videos, alltså som är liksom mer... videos, alltså inte vloggar utan andra videos. Och vad vill ni då ha? Kan inte ni lämna en kommentar, för att det hjälper mig jättemycket om jag vet vad ni skulle vilja se. Jag blir också väldigt väldigt glad om du som inte prenumererar trycker på prenumerera, för då blir jag jättemotiverad att lägga upp mer här på YouTube. Och ja, och det är liksom ett kvitto för mig som visar att ni tycker det är kul att följa och titta på det jag gör. Så du får gärna prenumerera och lämna gärna en kommentar vad du vill se mer av här på kanalen, förutom vloggar. Tack så mycket för mig. Nu ska jag återgå till datorn och skriva ett blogginlägg. Jag brukar alltid skriva lite efter dagens, eller efter ridpassen och träningar och sådär. Hur det kändes och vad vi jobbade på och lite allt möjligt. Nu håller jag på att skala potatis. Nej men vänta, min röst kan inte vara med precis innan du pratar. Nej men hon flippar bort. Varsågod. Det där kanske kommer med. Nej. Nu kanske. Nu håller jag på att skala potatis. Axel har kommit hem. Han håller i kameran. Han vill inte säga någonting. Men han är där. Och jag ska skala potatis för vi ska äta köttbullar, potatismos, brunsås och lingonsylt. Hur gott? Så gott. Så jag tror att det här räcker kanske. Han vill inte säga någonting men han nickar, så det blir bra. Ja, kanske ska dela de här så de kokar lite snabbare. Kolla, de passar perfekt! De passar helt perfekt. Som yin och yang. Vad sjukt!
Har ni sett två potatisar som passar så perfekt någonsin? Otroligt. Gud vad fint. Alltså köttbullar, potatismos, lingonsylt med sked. Vi har ätit upp vår middag nu och håller på att kolla på dumdummare. Jag tänkte avsluta vloggen här. Hoppas ni tyckte det var kul att hänga med idag. Så kul att Melvin är på gång igen. Så kul att YouTube, min YouTube-kanal är igång igen efter det lilla sommaruppehållet. Glöm som sagt inte att prenumerera så blir jag jätteglad. Och glöm inte att lämna kommentar och trycka tummen upp. Så ses vi i nästa video. Och vi hörs i kommentarsfältet här nedanför. Hejdå!